Söndag den 3 december så var det tomtens dag i Skoghall. Det är en julmarknad som Centrumgruppen arrangerar den första söndagen i advent. Och vid sidan av de traditionella marknadsstånden så fanns det mycket aktiviteter för barnen förstås. Hoppborg, ponnyridning, godisregn och så fick man chansen att få träffa tomten och lämna sin önskelista inför julen. Hur var det att träffa tomten? Kul. Roligt, va? Vad har ni önskat er då? En docka skrev du, va? Och du skrev My Little Pony, tror jag det var. Vad tycker ni om julen då? Och vad tycker pappa då? Ja, det är roligt, det är mysigt. Men ja. Du har fått smaka lite julskinka här nu, säger jag. Ja, det var inte så dumt. Vad tycker du om julen annars då? Det är bra. Till barnen. Så märker vi inte det. Hur firar du? Nej, vi firar med barnen. Lugnt och sansat. Det är barnens jul. Jag har gjort mitt, jag står bara gammal. Vad tycker du om den här dagen då? Bra, jag står där borta och säljer glögg. Eller säljer och serverar glögg och pepparkakor. Fullt upp. Det har varit mycket folk här idag. Ja, för en gångs skull. Men det måste vara någonting som trevlar annars. Så kommer det ingen folk till skogen. Så enkelt är det. Vad tyckte ni om brandbilen? Bra. Lite smått. Ska ni bli brandmän när ni blir stora eller? Vet inte. Har ni lämnat någon önskelista till tomten då? Nej. Men vi har ju ändå fått presenter. Redan? Ja. Vad är det bästa med julen då? Att det finns paket. Att tomten kommer och ger oss paket. Att alla går i dansen. Att alla går i dansen. Det går ju så bra för Andersson och Pettersson och Lundström och jag. Körbuller, berätta för oss, vad är detta? Hejsan, körbuller är en gammal svensk tradition. Innehåller 4 sorters mjöl, vete, korn, råg och skrämjöl. För de som inte vet vad skrämjöl är så kommer den här ifrån Stöpafors, lite reklam. Kvarn, det är rostad havre tillsammans med vatten, salt och råröda lingon och fläsk givetvis ifrån Torsby. Vatten från Klarälva. Pannorna här gör vi själva, spisen gör vi också. Och här har vi en kund också som gärna vill ha och provsmaka en utav våra kolbullar. Och det här är närodlat alltihop, till och med stekpannorna. Till och med stekpannor. Jag tror till och med plåten kommer från Karlstad. Inte från Kina. Ja, så det här är väldigt trevligt och ett lite roligt inslag på en julmarknad också. Där ryker lite grann.
kan värma sig lite vid brasan här då. Det kan den också göra. Och det är gratis också. Vi är musikanter, alltid från Skaraborg. Vi är musikanter, alltid från Skaraborg. Vi kan spela violi och liolej. Vi kan spela bas, viol och flöjt. Och vi kan dansa bokadrallan, bokadrallan, bokadrallan. Vi kan dansa bokadrallan, bokadrallan, lej. Vi kan spela violi och liolej. Vi kan spela bas, viol och flöjt. Vi kan dansa andra hållet, andra hållet, andra hållet. Vi kan dansa andra hållet, andra hållet med. Vi kan dansa andra hållet, andra hållet, andra hållet. Vi kan dansa andra hållet, andra hållet med. Vad tycker du om julen då? Ja, det är klart att julen är väl alltid trevligt, speciellt för barnen. Men eftersom jag har upplevt så många jul så... Men jag har min dotter i Göteborg och ett dotter åkte i Stockholm, så att jag kommer att vara ensam. Men jag har blivit omskött av grannar och allting. Du firar med grannarna? Ja, jag firar väl själv på så vidare. Den dagen går väl den också. Vad tycker du om den här dagen då? Ja, det är ju alltid trevligt, och jag sa framförallt att det är trevligt väder och att det blir så bra väder. Och det är roligt att det händer någonting på samhället. I alla fall. Så vidare. Synd bara att inte jag ser vad som förekommer. Men så sprang jag ihop med dig här. Och jag förstod ju att du tillhörde. Men jag gissade det. Så att jag smugade fram och presenterade mig. Ja, det är bra. Det är riktigt. Du får... Frågar man inte, då får man inte reda på någonting. Så är det verkligen. Du får ha en god jul då, Kjell. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Hej!